Hej på er allihopa, det här är Inblick. Och vad betyder det? Jo, att vi blickar in, exakt så är det, hos några av våra stora idrottsstjärnor och kollar av hur de har det i denna pandemin. Den här gången har vi hamnat hos Adam Redeborn. Hej, hej! Hej, hej, hej! Hur är läget? Det är bra med mig. Hur är det själv? Ja, då, vi biter ihop. Vi är inte så långt från varandra, för du sitter... Vi är liksom i 08-området allihopa. Jag utgår från att du är rätt glad trots allt över att du är där du är. Ja, säsongen tog i slut tidigare vad den skulle gjort. Så att, jag kom hem till Sverige och Stockholm i tid i alla fall innan flygen slutade gå. Så jag är glad för det. Ja, hur var det då? Alltså, vi ska säga då att du spelar ju i Kazan som är i Tatarstan i Ryssland och... Jag kan tänka mig att det inte fanns världens bästa förbindelse, men hur lyckades du fixa resan hem? Nej, men det fanns ganska bra förbindelser. Det fanns flyg med Aeroflot till Moskva och sen vidare till Stockholm. Så att det var inga problem så, men vi åkte hem på fredagen för ungefär en månad sedan och på måndagen var det godnatt för flygen. Så det var tur att jag kom hem när jag gjorde det. Ja, skönt va? Ja, väldigt skönt. Det var skönt. Vad fick ni för, vad var det för restriktioner liksom? Så vad var det som gällde? Det hann inte bli så mycket restriktioner för oss innan vi lämnade landet faktiskt. Det var ganska tyst just då om själva viruset. Så att vi visste inte om att det var i landet. Men när vi lämnade så var det egentligen nedstängt i många städer. Moskva stängde ner och Kazan stängde ner någon vecka efter. Så det var nog lite mer än vad man visste om, tror jag. Hur gör du nu då när du är hemma i vårt Sverige som är det förlovade pandemilandet lite grann sådär. Håller du dig undan? Är du skraj för att du ska få det här eller? Nej, inte skraj är jag väl inte, men jag är väl väldigt försiktig när jag väl är ute. Jag gör väl inget mer än vad jag borde. Jag handlar mat och äter ute lite då och då, men försöker ändå vara lite försiktig. Sen tränar jag mycket ändå i Djurgårdens gym i Hovet. Jag gör väl lite olika saker, men inte mer än vad jag behöver. Är det som jag, så att när det kommer någon så där lite för nära så vänder du bort och tror att det hjälper lite grann så? Håller andan? Ja, lite grann. Jag tänker att det kommer hjälpa, men förmodligen inte. Sannolikt inte, jag vet. Jag är lite stränig när jag möter joggar också. Jag tror att de på något vis trycker iväg mycket basiller, men det är säkert inte så. Nej, när jag springer själv så är jag lite så här. Jag håller ner huvudet och undviker alla när jag joggar förbi, men... Ja, jag vet inte hur mycket det hjälper. Nej. Träna, sa du, att du har möjlighet till Djurgårdens gym och sådär. Men hur är det att träna när man inte liksom vet när det är dags igen? Nej, det är svårt. Man brukar ha ett schema och veta exakt här kommer det börja. Här ska man vara i toppform och sådär. Men nu har vi inte hört någonting egentligen. Vi vet inte när vi ska åka över dit igen och sådär. Så man vet väl inte riktigt vilken fas man ska vara just nu när man tränar. Ja, lite osäkert är det. Man tränar på lite, håller igång så där, men det är ingen riktig plan just nu för vad jag gör. Så vad gör du? Håller bara kroppen i god form helt enkelt? Ja, jag är ute och joggar lite. Jag kör lite gympass som jag brukar göra i början av försäsongen och försöker inte gå för hårt på det. För om säsongen skjuts upp några månader så är det risk att man är slutkörd när man väl ska över dit. Så det gäller att vara lite smart men ändå träna på bra. När hade du ett par benskydd på dig senast? Ja, det var länge sedan nu. Det var väl en och en halv månad sedan. Som sista matchen var. Och då var jag på läktaren så det var lite mer än så. Men vadå? Alltså, det är ju en bra fråga. Har hockeymålvakter alltid ett par benskydd hemma oavsett var de är någonstans? Eller har du ens ett par? Nej, jag har inte varit nu. Kazan äger ju mina som jag hade där så jag fick inga med mig hem och Djurgården äger de som jag hade där så just nu så har jag noll par benskydd hemma. Men vadå, äger man inte sina egna benskydd? Nej, klubben betalar för all utrustning oftast. Jo, men om du vill ta med dig hem ett par benskydd med dig hem så hade du väl fått det eller? Jag hade nog fått betala för det tror jag. I alla fall i Ryssland tror jag att man får stå för dem man vill ha dem. Så om någon ringer dig imorgon och säger att vi har match, vi ska spela ett hockeymatch, du får stå. Då hade du inte fixat det, för då är ju inga benskydd. Nej, jag hade inte kunnat det. Är fantastiskt. Inte kunnat, tycker jag. Jag har nog ett par knäskydd, ett halsskydd,
en hjälm som jag betalar för när jag tar med mig hem. Och så, ja, någon klubba har jag nog hemma. Ska jag nog hitta. Resten är måste jag ta tag i. Det är ju väldigt härligt. Det är mycket speciellt måste jag säga. Skridskor då? Inga skridskor heller? Ja. Nej, de som jag hade sist hemma, de är trasiga nu. Så att det gäller att ta tag i också. Wow, där ser man. Jag går på is nu så gäller att betala för mig. Ja, så är det. Ja, men det kan kanske finnas lite cash då. Jag tror du kan lösa det. Ja, om jag verkligen vill så kan jag hitta några kronor. Alltså jag tänker ju på fotbollsspelare. De får ju alla sina grejer. Det är ju liksom skor och allt möjligt. Men du får ändå, trots att du liksom är proffs i KHL, du får pröjsa för dina egna prylar. Ja, om jag vill ta med dem efter säsongen så får jag betala för dem. Jag vet inte hur det funkar i USA och NHL och där, men i Ryssland så är det i alla fall att klubben betalar och sen vill du ha dem så får du betala dem själv. Wow. Berätta lite om Kazan. Det är ju lite speciellt. Jag sa Tatarstan och folk har kanske inte 100 koll på vad Tatarstan är och hur Kazan är som en stad. Kan du berätta lite? Det är faktiskt en väldigt fin stad. Inte så ryskt i hur den är uppbyggd. Jag vet inte exakt hur det ligger till, men det är väl en liten egen del och inte riktigt Ryssland. De vill inte helt och hållet vara kallade ryssar, vad jag har förstått dem. Och fina vägar, fina byggnader och väldigt fint gjort stad och trevliga människor. Så att, väldigt bra år hade jag där och trivdes otroligt bra. Både familjen och jag hade det riktigt bra. Då. För man kan tänka sig att man är ändå lite skeptisk, va? Så. Ja, verkligen. Jag var lite orolig när jag åkte dit och tänkte att jag kommer nog få vara ganska ensam. Och sköta mig själv och klara språket och överleva så gott det gick. Men folk försökte prata engelska. När de inte kunde så visade de hela kroppen vad de ville få fram. Så allting löser sig på sitt sätt. Det var lite annorlunda. Var. Har du nu, som du säger, noll kontakt, alltså info om vad som egentligen gäller? Ja, nästa år vet jag inte alls vad som händer. Jag har fått höra lite rykten att det kan bli uppstart i augusti istället för juli som det var förra året och lite kortare försäsong, men säsongen ska börja som den gjorde förra året, men ja, nej, ingen info som är helt spikad. Du pratar lite om familjen där. Jag vet ju att ni är ju en stark och tajt familj, eller hur? Det betyder mycket för dig. Absolut. Det är väldigt, väldigt viktigt för mig. Familjen är nog det som spelar roll mest i vart man hamnar och spelar och familjen är viktig. Hur mycket och hur, på vilket sätt följer de dig då? Framförallt min grundfamilj med flickvännen och barnet, de åker med vart jag än spelar och har ju lite, de behöver vissa saker för att kunna överleva och vissa städer kan man inte bo i. Med en familj tycker jag i Ryssland, då är det lite problem, men Kazan var jättebra och har mycket att säga till om vart man hamnar och sen pappa, mamma, brorsan och syrran är väldigt stöttande i argumentationer på sociala medier. Syrran är Twitter. Skojar du? Jag tänkte komma till dig. Har du koll på syrran på Twitter? Jag har inte koll på styrna på Twitter, men jag får de viktiga delarna skickade till mig så att jag håller lite koll på vad som sker. Aha, okej. Okay. Så du är på något vis någon sorts ansvarig utgivare i slutskedet? Nej. Jag har absolut ingenting att säga till om det. Men när jag har kommit ut så... Jag har inte Twitter själv, så jag vet inte vad som händer där. Men om det är någonting som är hårt eller sådär så brukar det komma till mig. Mm. Skönt med tajta band i dessa tider om ett annat. Mm, verkligen. Och skönt att få prata med dig där. Vi hade lite strul med uppkopplingen. Det är tajt med wifi i Vasastan i dessa tider när alla sitter hemma och jobbar. Men, ja, det gäller att betala några kronor mer för att få ett bra wifi verkar som. Ja, då kan du inte ha råd att köpa loss ett par benskydd. Du får tänka på det. Ja, det blir dyrt. Och det var härligt att prata med dig. Ta det lugnt, sköt om dig. Lycka till framöver med allting. Mm. Hej då. Tack så jättemycket. Hej då.